Jag heter Caroline Falkengren. Jag jobbar på kommunikationsstaben på Upplandsbro kommun. Här på, i Upplandsbro så finns det faktiskt verkligen möjlighet att jobba med projekt som man brinner lite extra för. Till exempel här inne just nu i konsthallen på Kulturhuset så pågår en utställning som heter Min dröm. Det är en fotoutställning där deltagarna på daglig verksamhet har fått drömma om vilka yrken de skulle vilja jobba med. Och sen har vi iscensatt det och fotograferat det. Och det här har varit ett drömprojekt för mig. Och här i Upplandsbro så har jag faktiskt verkligen fått möjlighet att leva ut min dröm på arbetstid.